följde med mig hem till höga nord. Lämna för sin kärlek tält, kamel och fosterjord. Där nu jag ska förse mig vid mitt middagsbord. En kyss som brukar ge mig och sen säga dessa ord. Här får du kuskus, min skatt. Här får du kuskus. Här får du kuskus, min skatt. Här får du kuskus. Jag träffade Fatima medan jag var FN-soldat i Gaza. Hon var lika vacker som en månskensnatt i öknen. Och hennes leende var lika lockande och gåtfullt som svingsens. Men kokboken som hon har fick hon av mor och far. Kroppkakor finns ej där, pannbiff lika okänt är. Här får du kuskus, min skatt. Här får du kuskus. Här får du kuskus, min skatt. Här får du kuskus. Kuskus förresten, det är arabernas livrätt. Arabernas ärter och fläsk. Jag skulle inte säga någonting om kuskus smakade som ärter och fläsk. Men kuskus smakar som en blandning mellan stubintråd och sprängväg. Rena dynamiten med andra ord. Jag försökt förklara för min hjärtans kär att hon borde spara på sitt matlagningsbesvär. Men hon brukar svara när hon hör det där. Sätt dig ner min rara man, för middagen färdig är. Förresten kan ni få receptet på couscous. Ta en köttbit, lite ris och vitlök och ett skålpunga med arabikum. Samt ett halvt vårdsvin, överdelen. Blanda sen med lite motorolja 10-30 för att få bort smaken. Strö ett pepparkorn över för att skylla det värsta. Ni kan komma hem till mig och smaka när ni har lust. Couscousen från igår, idag på bordet står. Det är dieten min, månad ut och månad in. Ge mig inlagd